Vi befinner oss i Belgrad City just nu. Det är torsdag den 10 augusti. Jag väntar på att åka till Dragan Bilverkstad. Dragan, Felix och Ida sitter i trappan där. Dragan mår inte så bra just nu, inte jag heller. Av den här bacillen som går för illamående i magen. Där sitter i Belgrad i alla fall. Vi är vid några tjusiga fontäner. Han har gått in i den här bokhandeln. Just det, klockan just nu är 11.43. Och här ser vi att Toto ska hit till Live in Belgrad den 15 augusti. Som vilken annan stad som helst så är det liv och rörelse. Vi fortsätter senare, klart slut.